Mamma, jag går till Monica nu. Hej mamma. Hälsa henne att hon inte får vara för frispråkig. Och smutsa inte ner klänningen. De har bott i Afrika 3 år som missionärer. Med andra ord, det är en trist kväll. Nej, han ser faktiskt rätt bra ut. Inte så gammal heller. Ja, men han är missionär. Och en missionär använder bara pitten till att pissa med. 60 när du tänker på. Vi lappar. Vi har hett blod. Ja, min kåthet, den har nog ärvt från min riktiga mamma. Hon som lämnade mig till fru Skoglund, du vet, när jag var nyfödd. Varför hittar du på så mycket? Varför tror du att mamma lämnade mig till fru Skoglund för? Hon var lappprinsessa. Hon hade massor med älskare. Hon försköts av stammen. Monica, du vet att inte du är lapp. Kan du veta det? Man vet ju inte ens vem som är ens egen far. Ja, du kan ju tänka dig det att mamma lämnade mig till fru Skoglund. Att hon var lappprinsessa. Det där hade du precis hittat på. Har inte jag hört förut. Och så får inte du hitta på sådana saker när fru Johansson hör på. Det kan i alla fall ha varit så att hon var lapp.